Ja, och innan det så hörde vi Hurtful med Erik Hassle. Hallå Åland, har Astrid Olhagen här i studion, för vi pratar om Ålands Radios nya tablå. Och du kan ringa in och ställa frågor till henne eller med kommentarer. Och det är någon som har gjort. Hallå. Hallå, hallå. Hejsan, vem är på tråden? Ja, jag önskar att Firamix ska finnas kvar på fredagarna. Okej, varför då? Ja, men då vet man att det är. Då vet man att Firamix börjar efter kaffetiden och sen ska man göra i ordning till middagen. Ja, då vet man när det är. Du har liksom byggt upp lite rutiner kring Firamix alltså? Ja, det tycker jag det. Då vill man höra det. Okej, okay. Men kan du inte bygga upp nya rutiner kring Firadags då? Nej, det är inte samma sak. Det är inte samma sak? Nej. Vad säger du om det här, Astrid? No, alltså det man kan säga är ju att Firamix finns ju kvar, eller Firadags finns ju kvar på fredagar, fast det bara är en timme då. För att det är ju alla dagar nu och det är ju på fredagen också. Jo, men jag tycker det har varit perfekt det här. Ja. Jag önskar det var, och jag tror jag har medhåll. Mm. Ja. Men kan det inte vara bra att man kan firas på samma dag som man fyller år till exempel? Det kan det väl vara, men alltså, jag tycker man har vänt sig vid det här och människan är en vanlig sak. Vanlig människa, vanlig. Mm. Just det, mycket vanor som är kopplade till radion kanske. Ja, det är det. Man vet att nyheterna då och det har 12 och det är 5. Det, så det tycker jag att det är okej, okay, men det är bra. Okej, du tycker nyhetsändringarna där är bra alltså? Ja, det kan vara. Det vet man ju det då. Men just det här med Firamix, det ska vara, tycker jag, för min del på fredagarna. Okej, okay, tack för att du ringde. Tack, hej. Tack, hej då. Vi har fått in lite mess också. Ja, det är några mess här. Ett lyder så här: Firardags är mycket bättre. Jag tycker om den nya stilen. Lyssnar från morgon till kväll, skriver en person. Sen ser det ett mer kritiskt mess här. Kan inte sluta med er tramsiga tävling Rätt ska vara rätt, som ni mal på med år ut och år in. Lite nyskapande, tack. Just det, ris och ros. Och vi har ett till telefonsamtal här. Hallå. Ja, hallå. Hejsan, vem har jag med på tråden? Det här är Bengt Isaksson. Hej. Ja, jag tycker som föregående talare ska vara kvar på fredagarna. Mm. Och då vet vi när vi ska ringa och då är vi inne de där timmarna vi sätter och hör på det. Jag tycker inte alls om det här nya. Och sen är det förbannade mässorna som de håller på med hela tiden. De kan nog sluta med dem. Och jag tycker inte att de ska komma in i Firamix när man håller på och pratar där. Vilka mäss då som gratulerar? Ja, det mässas ju hela tiden. Jaha, de gratuleringsmässen. Ja, det kommer in sådana. De kan göra dem då på slutet som man gjorde förut. Utan de kommer in i alltihopa där och det förstör allt sammans. Okej, men varför ska man inte kunna mässa om man kan mejla och skicka brev? Ja, mässa. Man behöver en mässa till Firamix. För dit kan man ringa. Okej, precis som man kan ringa till Hallå Åland alltså. Ja. Och det ska vara så i fortsättningen. För då sätter man in några timmar. Men nu ska man sitta inne och jåla alla dagar. Mm. Det är ju inte som det ska vara. Det är de som är inne, det är, jag säger inte det. Det kan ju vara kvar under timmarna det har, men jag tycker Firamix ska vara på fredagen. Och då vet man det. Varför tror du att så många tycker det är så viktigt med Firamix? Ja, för att det är ett trevligt program och jag ringer nästan varje fredag. Men nu vet jag då inte om jag hör på överhuvudtaget, för det är bara ett trams hela tiden. Okej. Okay. Ja. Du får tack för att du ringde. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej. Just det. Vad tycker du om Ålands Radios nya tablå? Det går fortfarande att höra av sig om det här ämnet. 17855 är numret. Man kan messa på 0457 00 17855 eller mejla på studion@radiotv.ax. Och Astrid Olhagen finns med här i studion. Då kan jag passa på att fråga också, kommer den här nya tablån att utvärderas på något sätt? Ja, men självklart. Det måste man ju göra. När man gör en förändring så måste man ju naturligtvis låta den fungera några månader och se vad som blir bra och vad som man eventuellt då måste göra om igen. Så det är klart att vi ska utvärdera det. Mm. Vi har med ett samtal till. Hallå. Hallå, hallå, ja. Hejsan, vad tycker du om tablån? Ja, den är helt åt helvete. Oj. Ja, det säger jag faktiskt. Varför då? Ja, men det har varit så fint med Tom och grejer och Firamix. Och nu har det råddat till det. Så det är helt otroligt. Vad tycker du är värst? Ja, man vet ju ingenting. Okej. Okay. Men tror du inte det behövs lite nytändning ibland och lite nya saker på radion? Nej. Absolut inte. För att det är ju... Det värsta är ju att på radion
finns en jättemassa människor som inte ens ska prata svenska. Jaha. Ja. Vad menar, hur menar du då? Ja, de skorrar och de har sig. Mm-hmm. Okej. Okay. Men kan inte det här fyra programmet för avgår. Tom är jätteduktig. Och han är okej. Ja. Och men att det här nu kör då. Nej. Ja, hårda ord. Men tack för att du ringde. Tack. Tack, hej. Vi har en till ringare med på tråden. Hallå. Jo. Hejsan. Lennart Karlsson och Karlsson. God dag. Hallå. Jag måste nog ta lite försvar nu i alla fall, tycker jag här. Och skönt. För, man vänjer sig nog med det här nya. Ja. Och det är ju i alla fall kvar på sidan en timme nu, om jag har förstått det rätt. Det stämmer. Jo, och man vänjer sig nog ganska snabbt, tror jag, med det här. Jag tror inte alls att det är så dumt. Det jag tycker var väldigt bra nu då, som jag fick höra egentligen första gången nu idag, så är det här att ni har börjat ringa upp jubilörer. Mm. Det tycker jag är bra. Det tycker du är bra? Mm. Jo, det tycker jag är bra. Det här andra tycker jag, det går mycket bra. Jag tror vi vänjer oss ganska snart med det här. Visst tyckte jag först när jag hörde det där. Det kommer att förstöra lite det här firandet. Men det finns ju i alla fall en timme där då. Just det. Så jag tycker att de skäller ut här i onödan nu. Jag måste ta lite försvar här nu. Tack så mycket och tack för att du ringde. Tack. Alltså, vi säger tack också. Vi tar nästa samtal på en gång. Hallå. Är det jag? Ja, det är du. Hallå. Det är jag. Hej. Kristina. Hejsan, Kristina. Hörru du, jag måste också ta er försvar. Okej. Okay. Man måste ju ha liten förändring någon gång. Mm. Man kan inte liksom köra på det gamla hela tiden. Okej, okay. Vad tycker du är bra i den här förändringen? Ja, det är inte ett och samma hela tiden. Mm. Att det blir någonting annorlunda. För det gamla var ju ganska uttjatat. Just det. Samma gamla fotspår. Jaha, på tisdag kommer rätt, ska vara rätt. På torsdag kommer rätt, ska vara rätt. Och jag menar, nu blir det ju lite annorlunda i alla fall. Okej. Okay. Vad bra, tack så mycket för att du ringde. Ja, tack. Hej då. Hej. Och vi har ännu ett samtal faktiskt, hallå. Roffe Karlsson, Godbehöj. Hejsan. Hörde, det är klart att ni ska komma med förändringar och så vidare, men det är ju många här som har hakat sig på det här fyra mix på fredag, va? Mm. Att ni liksom har det varje dag nu, och där tror jag nog ni får många emot det, för att det som många andra sa här, att fredagen då efter kaffe, okej, okay, då sätter man sig ner och så lyssnar man på det här, punkt slut. Ja. Att man kanske får återgå till det och ha det på fredagar, för det är klart, det är ju alltid roligt att ha lite förändringar och man får väl smälta in och så vidare, så det gör inte så mycket. Men det här fyra mix tror jag nog retar upp många människor, att ni har det alla dagar. Har det retat upp dig också? Ja, jag tycker liksom det blir precis som Bengt sa här, att ja, men då gissar man inte lyssna, för förut har man lyssnat på fredagen, punkt slut, då är det fyra mix, men nu är det liksom alla dagar. Mm. Och sen en sak till, okej, när jag ändrar nyheterna, det spelar väl ingen roll, för det har ju alla nu, antingen jämnt eller fem för och så vidare, men när man har nyheter och du liksom kommer en sån där trudelutt att nu kommer nyheterna, då ska det vara lite häftigare musik, jag menar, nu kommer du ungefär, jaha, kommer godnattstunden nu eller vad är det? Jag menar, folk måste reagera, att nu kommer nyheter eller vad? Okej, du tycker det ska vara lite mer stunds i nyhetssignaturen? Ja, visst. Nu är det ju godnattmusik istället. Okej. Du kan fundera på det. Ja, men visst, det ska Astrid också göra. Tack för att du ringde. Hej. Hej. Här kommer ett telefonsamtal till faktiskt. Hallå. Jo, hej. Hejsan. Jag skulle bara säga att jag tycker det är väldigt bra alltihop. Ja. Jag tyckte det var jätteintressant att höra när han ringde upp. Och det är jättetrevligt att få lära känna nya människor och vad de sysslar med. Och på det viset. Jag tycker det var jättebra. Och det känns mycket fräschare alltihop och mera intressant. Ja. Så, och sen så tycker jag det är lite för mycket tur till luren, alltså för mycket fanfarer, det blir jag galen på. Okej, du pratar om fyra dags nu, förstår jag. Precis. Det är väl det som mest har pratats om här, men jag tycker att det är mycket intressantare att lyssna på radion, annars så, jaha, är det här jag stänger av då. Okej. Okay. Nu är det liksom lite mera, jaha, vad kommer det nu då liksom? Det låter bra. Mm. Tack för att du ringde. Tack. Hej då. Hej.